Djurpark och tropisk anläggning. Den vänder sig framförallt till dig med ett speciellt intresse för vilda djur och deras skötsel. Ja, jag trivs jättebra på den här skolan. Det har allt man kan drömma om egentligen för ett gymnasium. Det är trevliga lärare. Det är så härliga människor. Alla har ju intresset just djur och natur. Och då är det så att får de inte tillräckligt snabbt så kan de bitas lite då. Men annars är de jättesnälla. Ja, under din tid på skolan så är du mycket ute på praktik i Kolmården. Och man får träffa många djur och många djurvårdare. Under tiden så skapar du en massa kontakter som också kan vara bra att ha i framtiden. Här på skolan så lär vi oss genom väldigt många olika sätt. Vi har vanliga lektioner där vi sitter bakom bänkarna och läser svenska och matematik. Sen så har vi också, vi åker ut till Kolmårdens djurpark. Där vi får lära oss om djurens beteende och får vara med på undervisning där om djuren. Förutom praktiken i djurparken och tropikariet så finns det också möjlighet att få göra praktik i djurparker runt om i världen. Som till exempel i Uganda, Teneriffa, Danmark, Palau, Frankrike och med flera. Jag ska åka på APL till Palau. Det är en ö som ligger utanför Filippinerna. Där jag kommer att få arbeta med just delfiner då. Så jag ska få lära mig mer om träning och skötsel av delfiner. Och lärarna, de har en lång yrkeserfarenhet av skötsel, hantering och träning av exotiska djur. Som de i sin tur kan förmedla till eleverna. Dessutom så finns en veterinär på skolan med en av Sveriges längsta erfarenheter av veterinärvård av djur i djurpark. Här får du allt från att lära dig hålla ormar till att få vara ute i Kolmårdens djurpark och testa på att rida på en elefant. Eller som få chansen att åka till något annat land och jobba med schimpanser eller delfin eller vad du nu har för favoritdjur. Så det är verkligen en upplevelse för livet. Efter avslutade studier så är du färdig djurvårdare och kan söka jobb i djurparker, tropiska anläggningar eller andra former av skötsel av vilda djur. Vågar du ta steget så varför inte kanske i ett annat land? Det är så annorlunda mot alla andra skolor. Du kommer ha så himla många upplevelser efter att du slutat här. Om du kommer till att få vara med delfiner eller kolla på kanske förhålla en lejonunge. Allt vad man är intresserad av. Aktiva val i din utbildning gör att du har möjlighet att få behörighet till högskolestudier om du efter utbildningen vill fortutbilda dig inom djur. Man kan inte hitta någon bättre skola än det här. För det har allt som man söker. Det har en härlig stämning, en god atmosfär. Man har bra kontakt med lärarna och eleverna och djuren då såklart. Och med säkerhet så kan vi säga att efter din utbildning till djurvårdare i djurpark så kommer du ha fått uppleva fantastiska möten med vilda djur som du sent kommer att glömma.